där pastorn. Lås ner en stund och störa mitt i pastorns dolmar. Ja, det är någonting vi skulle vilja prata med pastorn om. Jaha, jag visste, men slå er ner. Så att min fru här och jag, vi hyser väldigt starka känslor för varandra. Vi älskar varandra. Ja, men det låter väl fint i dessa dagar när familjen splittras av skilsmässor. Vi tycker om att älska. Jaha, ja, det är naturligt att äkta par ska kunna... Jag tycker om att älska när folk tittar på. Just det. Jaha, men det är väl fint att man öppet kan visa sina känslor som man och hustru. Och ibland går vi ut på någon dansrestaurang och tar med oss en främling. Ofta. Ja, att hålla hemmets dörr öppen för någon som kanske är ensam och deprimerad av rusdrycker. Och det är en sann och medmänsklig inriktning. Ibland kvinnor, ibland män. Ja, nöden i vårt samhälle är sannoliken inte könsbunden. Det vet jag som själasörjare. Jag kan tala om för er, vi tillsammans böjer knä. Ja, nu brukar ju inte vi böja knä. Först sätter vi oss i soffan. Och så fantiserar vi och drömmer. Mm. Ja, ett öppet hjärta och sinnelag är naturligtvis en förutsättning för att man ska kunna... Ja, sen går jag ut i köket. Ja, en kopp kaffe har aldrig skadat någon. Och tar på mig en gummidräkt. Oh. Ja, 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 men vad förståndigt. Man vet ju aldrig när man råkar spilla. Och de är så små, de här öronen på kaffekopparna. Sen så på. Slår jag... Ja, den man älskar, den agar man, sägs det. Och sen slår hon vår gäst. Ja, öga för öga, tand för tand, att vända andra sidan till. Och sen så lägger vi oss alla tre i vattensängen och så håller vi på tills vi kollapsar. Ja, man ska arbeta i sitt anletes svett. Den som icke sliter, hon ska heller icke äta. Nej. Nu rikar vi ta oss en kopp te efteråt för att riktigt koppla av. Ja, man ska inte fika efter köttets lustar. Och nu så undrar vi naturligtvis om det pastorn skulle vilja göra hos den äran. Diskretion och renlighet är förstås en hederssak. Ni kan få börja med honom om ni vill. Ja, den första ska bli sist och den sista ska bli först. Gummi? Du och dina jävla metodister. Men du, där borta sitter en baptist. De tycker i alla fall om att bada ihop med andra vuxna.